Nu till söder i Stockholm, till Kärhovsgatan 44. Där ligger ett stort hus, 70 år gammalt. En förrätta kapsylfabrik. Och det huset ägs nu av föreningen Kapsylen. Ungefär 80 personer som sysslar med olika sorters skapande verksamhet. Bland annat foto, keramik, vävning och musik. Och tre olika grupper har sina replokaler där. Lava, Eldkvarn och Dagvag. Häromkvällen var jag där och hälsade på hos Dagvag när de repeterar. Jag tänkte vi heta Döven. Det var kul. Va? Natten. Jag inte natten är det. Okay. Ja, men natten. Vi satt ju och bråkade i ett halvår om vad vi skulle heta. Så, det var jävligt jobbigt. För varje repetition var det så här. När det var översatt. Vi efter, så här. Ja, vad ska vi heta nu då? Vi heter Dagvag. Nej, vi heter Kurres bananer istället. Nej, vi heter... Alla hade 18 olika förslag och aldrig kom vi fram till något. Det bara rann ut i sanden. Kan säkert se på Dagvag som ett flumband, det tror jag. Mm. Man säger. Slumband? Ja, det är man kanske. Men, ja. Lite flummigt. Sådär. Stockholmskt. Mm. Till skillnad från göteborgskt. Borgskt. Västkustkatskt. Flumband, det man tänker det är så här med enorma, långa låtar och lite segt. Jag vet inte, vad är ett flumband? Hur låter de? Jo, det är ju långa låtar. Så liksom lite ostrukturerat sådär, bara håller på. Och mycket jam och sådär. Mm. Men det är ju liksom, det är en grej som vi har verkligen försökt komma ifrån, just den grejen.
göra små nätta låtar. Ja, fast vi har ju ett undantag då. Det är ju ett. Då är ett undantag. Tok nog galna, det är ju en lång, lång låt. Den jo, spelar vi länge. Ja, ett par till också. Berg Hagen. Ja, just det, men det är ja, inte så. Evropa. Det tycker inte jag riktigt man försöker gå ifrån. Man är ju fortfarande... Jag menar, man lyssnar... Jag i alla fall... Man lyssnar ju rätt mycket på sån här San Francisco musik en gång i tiden. Och just det, men det vi vill spela liksom, det är mycket tajtare om man säger så. Ja, just det, men gärna väva in lite såna. Jo, visst. Just. Det gör vi också. Psykedeliskt. Nej, det är ju inget flumband alltså. Nej. Poppan. Poprock och rockregge. Jag menar att showen är alltså att man ja, dels är levande på scenen då va, och vi brukar ju ha lite andra kläder på oss när vi spelar också va. Men framförallt så menar jag att man med snacket med publiken, att det är showen alltså, att det är den showen vi måste satsa mer på. Inte överdrivet mycket, men liksom bara att man piskar på va. Hur är ni klädda då? Ni är klädda på ett speciellt sätt? Det är olika. Jag brukar ha en flygaroverall ibland. Och sådär. Och vi har ju våra namn då. Vi har ju våra tjusiga namn. Tage har alltid en speciell mössa. Hans turmössa. Går inte att leva utan. Det är roligt också innan man spelar så. Så tänker man vad man ska ha på sig. Vad man vill göra för intryck. Eller hur? Det är det handlar om.
vara lite hemligt. Ja, sådär, jag vet inte. Det här är ju mitt i natten. Va? Det här är ju mitt i natten. Ja, men jag tänkte hela prylen med Dag Wang, alltså, ska vara hemlig. Jo, ja, jag vet inte om det är så mycket hemligt. Slingrar du inte nu? Ja, för mig är det inte så mycket... Väl genomtänkt image. Ja, alltså. Det vet du fan alltså. Jo, men... Det ringde en journalist till mig så här, från Västmanland, som hade fått sån här, vet du, pressigt skicke på plattan, och det säger ju ingenting liksom. Det står, har du läst det? Mm. Det står ju bara så här, vi är på semester på Jamaica och liksom, och vad heter han, Horst Fodertons sista ord på väg till flygplatsen var fuck the press och det ena med det andra. Och han ringde och frågade om det var ett skämt här, om gruppen verkligen existerade, vad det var som hände egentligen. Han fattade ingenting. Egentligen är ju bara studiemusiker på våra platt. Gjord i Nashville. Nashville, Cashville. Ja, men ni latchar ju, ni gör ju mycket prylar så här. Dag Wang förlovar sig med Ebba Grön. Och till och med en annons, var det inte så? Mm. Förlovningsannons. Mm. Ja, men det är mycket att det här med rockmusik, alltså, jag vet inte. Jag tror inte man ska ta allt för allvarligt på det. Jag tror ju liksom inte att rockmusiken kommer att innebära någon... Att det blir revolution i Sverige, alltså. Det tror jag definitivt inte. Ja, men det kan ju vara... Det är alldeles ensam nu. Det kan ju vara... Festmusiken under revolutionen. Jo, just det. Jo, det kan det vara. Fast det blir ju ingen revolution. Det blir inte det där. Nej, det tror inte jag heller. Jag är jättepoppet. Jag var kommunist ett halvår. Vilket, när var det? 68? Ja, 68. Då var jag ivrig som fan. Alltså, jag var med i en massa studiecirklar och vi höll på att jobba som fan. Alltså. Men sen visade det sig att de som snackade mest på mötena, liksom, när det kom sen till praktisk handling, så vi skulle ut på stan och Christer Fischer och så här. Då gömde de sig bakom någon pelare. Det var de som snackade minst på mötena. De, ja, de gjorde grejerna. Mm. Och sen var en massa annat flipp och flopp. Så blev det, av den grejen blev det kollektiv ute på Lidingö av alla ställen. Som kallades De Hårda. Och då bodde de, då hade de hyrt en villa, så här skitstor villa här. Tre våningar med elektronugn och färg-tv. Vad är din livsfilosofi då? Nästa fråga, tack. Eller, det var en bra fråga. Och så var vi framme på Krim, in i en cell där.
ungefär när grejerna, ja, när det spelar sig självt alltså. Mm. Det är verkligen det man är ute efter, eller åtminstone nu ska jag inte säga, det är det jag är ute efter. Ja. Jag vet nog vad du är ute efter. Nej, det är inte faktiskt, inte när jag spelar i alla fall. Ja, det... vad var det, vad betyder ljudet? Flicka. Nej, men det är väl de två, vi är väl njutningsmänniskor antagligen, för att det är väl de två största njutningarna här i livet. Nej, men det är det. Det var nog att det var du som sa det till Aftonbladet. Nej. Jag har något. Ja, jag tror, för att precis sånt här snack hade vi när vi blev intervjuade av Aftonbladet en gång. Och sen till slut när man kunde läsa den här artikeln i tidningen, så stod det att vad Dag Vag gör när de inte spelar, det är att knulla. Mm. Varpå han ringde upp mig så här skitförbannad. Är det du som har sagt det? Vi hade ju inte sagt det så, ja. Det är inte det man menar. Men det var ju precis samma grej då, eller hur? Det stod så i Aftonbladet, ja, alltså. Och då, vad man menar är liksom att känslan när man spelar, då är... för att när man spelar det är jävligt bra, när musiken är jävligt bra, alla dansar och ja, det är världens tryck, då existerar inte så mycket annat än att man står där och spelar. Och det är väl samma sak som när man ligger med någon, förhoppningsvis. Det här att sätta ihop ett rockband och spela och göra platt, det är väl så lite drömmen som blir sann i alla fall för väldigt många. Kanske var fel också. Jo. Det är det säkert. Jag har velat bli rockstjärna, eller sån här popstjärna. Jag har inte sagt sedan jag var 13 år. När de frågar, vad ska du bli? Ska du bli popstjärna? Tycker jag är roligt. Fast det är ju liksom, vadå, skämt? Det är ju ett skämt, tycker jag. Mm. Jo, sådär. Jag tror aldrig vi kommer bli någon sån här stjärna. Så det tror inte jag. Men bara grejen att stå på en scen liksom, och känna att man, det man gör uppskattas av folk. Det känns bra alltså. Och det är det som är roligt. Sen vi börjar spela ute är det inte kul att repetera längre nästan. Nu, idag är det ju roligt för sig, för att det är första gången på så länge. Men det är en sån jävla kick att lira för folk när det är alla dansar och så. Då, liksom, då blir utökas ju bandet med 300 personer som dansar då, och håller takten åt den. Liksom. Så nu är det bara att flyta på det.
Dag Vag har vi hört en hel del av nu. Från början När vården slår till från deras första singel. Och sen kom Sånt är livet i live-version från Tungkraft. Och sen två låtar från deras LP. Det var Sanningens silverflod och Idioterna. Och nu sist Egyptian Reggae live från Tungkraft. Som Anders Klintevall producerat med Bernt Berntsson som tekniker.